Då är det dags. Vänta. Har vi Aman här? Håll käft nu! Nu är det dags för tolv! Klicka lite mer på det! Vänta, klicka lite mer på det! En ära att ta från mig och Viktor till klassen! Viktor inleder! En från oss alla till er alla. Sen har vi musiken. Visa dina retorikkunskaper! Kära kamrater, studenter, mina älskade vänner! Kommer ni ihåg den här Rubiks ryggsäcken? Nej. Som är fylld med allt annat än kunskap. David, vad är ryggsäcken? Vi har istället fyllt med öl, vin, det är bra Koskenkorva. Eller hur, Tiken? Kommer ni ihåg när vi alla samlades i klassrummet, ett år försenat? Vi fick äntligen se inledningen på den era då NVSP regerade på Rubikianska gymnasiet. En tid av glädje, en tid av lycka, en tid av otroligt många fina minnen som vi haft tillsammans i NVSP 3. Minns ni den första klassfesten vi hade tillsammans? Ja! Hos 31. Fan är hon nu? Då Helena inte nöjde sig med en pojke. Varför kallas hon 31? Det gjorde jag ju. Utan ville smaka på både va? David kom in som nummer 31. Hollaus. Men även Sonny. Ja. Det kommer fram nu. Du då? Astiken var ett intressant villebråd. Okej. Men vi vet ju alla hur det slutade. Helena valde William framför dessa fyllekåta pojkar. Fan, kanske smärka. Ett klokt val. Hoppas vi alla får komma på bröllopet. Minns ni pyjamaspartiet? För det gör inte vi. Ni kan ju berätta hur ni hade det. Minns ni helgerna i Karos stuga? Det gör inte vi. Eftersom minnesluckorna ständigt gör sig påminda av detta fylleslag. Vilken helg? Nej, det är du. Vilken helg? Minns ni weekends alla matinkopp? På julbord? Ja. Klassfester? Och i omklädningsrummet. Han har låtit sin penis printa sig in i våra allas minnen. Men den tiden vi minns allra bäst måste ändå vara den senaste månaden. Rubiks alla traditioner har fört klassen närmare än någonsin. Minns ni kalendermålningen med det omtalade pizzainköpet? Och minns ni startskottet av kalendern, Fridas grillpartaj? Minns ni galamiddagen? Och ej att förglömma av denna kväll, Klas som vi lyckades supa under på. Minns ni Saint-Tropez hos kära familjen Skuria som hjälpt oss enormt under denna studenttid? Ett stort tack till dem! Minns ni allt slit som till slut gav utdelning? Utklädnadsshowen. Vi vet att vi var bäst. Om inte annat så tog vår utklädnad det största priset. Yay! Göm heller inte piraterna som tog svart om en stång. Denna dag som vi upplever just nu är något vi alltid kommer att minnas. Och jag skulle aldrig vilja uppleva det tillsammans med några andra människor än ni. Jag säger bara, what is love? Om inte det här är love. Väldigt fint. En gång till. Så jag var snäll. Nu dricker vi öl. Skål! Ja, det var fan jävligt bra. Ja, det är retoriken som gör susen. Nu kommer världens rap här, känner jag. Världens rap. Världens rap kom fram i ett lugn. Det ler bra. Kom ner då, tårar. Kolla din jävla fruga. Det var tårarna vi ville åt.